Vi har färdats drygt 6 veckor nu från Srednik Olimsko hit. Och större delen av tiden har vi bott i 40-45 minusgrader i det här tältet. Men resten av tiden har vi bott hos de få helt fantastiska trappers, fiskare och ägare som lever här ute. Och lärt oss mycket om deras liv. Det första man inser det är ju att det är ju inget romantiskt liv detta att vara trapper längs Kolyma. Det är ju en osäker, väldigt tuff och slitsam tillvaro. Och många av de här de lider av svår reumatism och depressioner under den långa och mörka och kalla vintern. Och ofta av ensamhet. Och flertalet vi träffat under den här turen har heller inte frivilligt varit att bli trappers. Utan att tvingas bli det helt enkelt för att överleva. För när Sovjetimperiet föll förlorade de flesta människor längs Kolyma både trygghet och jobb. Och idag hänger deras överlevnad helt och hållet på hur bra jakt och fiske går. Och mest pengar det ger pälsjakten bland annat då genom att fånga bisamråttor. Och människoödena man möter är många. Pavel här till exempel, han har inget hem, ingen familj och ingen inkomst. Och hans enda överlevnad det är att hjälpa Sasha här som föder honom. Vilket inte är lätt. Även dagens fångstlycka var noll. Efter det här besöket så kom vi fram hit till det lilla samhället Kolymska, där större delen av befolkningen är renskötande tjuktjer. Omedelbart fick vi uppleva en av deras årligen och urgamla återkommande jobb, nämligen det att flytta renarna från vinterbetet på taigan till sommarbetet på tundran. Renens vanor har styrt tjuktjerna sedan urminnes tider och jag så fortfarande idag. Renen gör även att de tjuktjiska renskötarna, trots moderna hjälpmedel, fortfarande är delvis nomadiska. Och när de nu följer renen till tundran så kommer de att leva tillsammans tills det är dags att återvända till vinterbetet och skogen. Renägarna är uppdelade i brigader, en kvarlevnad sedan Sovjettiden. Det vill säga att 5-10 renskötare förfogar över 1,5-2,000 renar. Renarna tillhör därför inte någon privatperson utan ett statligt kollektiv i det här området. Nu återstår den sista biten, 1 månad och 35 mil till Ambarsik. Och egentligen vår enda oro nu, det är isbjörn.